Det var tidigt i morse som den svenska journalisten hemmahörande i Skåne rapporterade som försvunnen av sin partner. Han hade då inte lyckats få kontakt med henne efter att hon följt med på en ubåtsfärd tillsammans med uppfinnaren Peter Madsen. Madsen har själv konstruerat den 18 meter långa ubåten Nautilus, men har även gjort sig känd som rymdpionjär efter att ha byggt en egen rymdraket. Den här kvinnan ska under gårdagskvällen ha deltagit på en tur ombord på en ubåt, men det är i nuläget oklart om hon var ombord på ubåten vid tillfället för hennes försvinnande. Och detta ärendet sköts i Danmark av dansk polis. Under morgonen genomfördes en massiv räddningsinsats i Öresund av dansk försvar och kustbevakning. Ubåten påträffades vid 11-tiden men sjönk kort därpå. Peter Madsen, som hade räddats välbehållen, uppgav då att den hemmabyggda ubåten sjunkit på grund av ett tekniskt fel. Den uppstod en fel på hennes ballasttank. Okej. Okay. Som inte var särskilt allvarlig. Innan jag prövde att reparera den, så blev den plötsligt mycket allvarlig. Okej. Okay. Så tog det cirka 30 sekunder från Nautilus att synka. Jag kunde inte lukka lurer eller något som helst. Madsen berättade också att han var ensam ombord eftersom han hade lämnat av journalisten i Köpenhamn. Dansk polis valde ändå att genomföra dykningar för att undersöka ubåten som ligger på 7 meters djup. Och nu på kvällen meddelades att man misstänker Peter Madsen för dråp. Han nekar dock till anklagelserna.